Eftersom jag misslyckades med att filma en Aperol Spitzer igår, så får det bli idag. Mycket gott. Aperol och bubbelvin, säger du? Gott? Ja, det är gott. Det är gott. Skål. Första gången jag såg den så var jag helt ställd, men det är faktiskt ganska smart. Titta här. Här nere har vi en pedal. Och vad händer då om man trycker på pedalen? Jo, vatten. Så att man kan tvätta händerna utan att behöva skruva på någonting och ta på någonting. Så hygieniskt sett så är det en ganska fiffig grej. Men innan jag kom på att det fanns en pedal som jag kunde trycka på. Första gången jag såg det här, det var nämligen på ett ställe där allting var svart. Så att jag såg ingenting, inte ett jota. Så ja, de är ganska kluriga italienarna faktiskt. Så idag så har det varit mest en arbetsdag faktiskt, trots att det är söndag, och det beror på att jag har varit lite grann att göra helt enkelt med det underhåll av diverse projekt och så vidare. Så att nu har klockan faktiskt blivit 9 på kvällen, och vi är på väg till en liten tillställning här, en liten tillsammans med några kompisar. Så vi har Laura och Aravin här i bakgrunden. Faktiskt, en lite rolig sak var att medan vi väntar på Laura här så lyckades jag faktiskt till slut hitta en jacka. Ska visa upp den sen, men inte just nu. Som faktiskt passade. Helt otroligt. Men så det var ju schysst. Ganska nice. Förmodligen så kommer vi att springa på Antonio lite senare här också. Så vi får se om vi återkommer till det. Men just nu så, ja, en liten promenad. Och får se om vi dyker upp i, jag tror, en pub vid det här snurret. Så nu hamnar vi på en pub, det känns ju faktiskt ganska skönt. Ett gäng. Så jag vet inte om det kanske är som det får avslutas, dagens övningar. Magari, vero? Så idag har det varit mest jobbardag. Vi har inte varit ute på några större äventyr kan man väl säga. Men vi har en sak som vi har gjort i alla fall, är att vi har bytt lägenhet. Så tidigare så var vi i en lägenhet som var en våning upp. Men nu så har vi flyttat till en något större. Så att vi har byggt en liten arbetshörna. Snedsträck matbord där vi försöker få någonting gjort. Den här lägenheten är något större än den som vi var i tidigare. Liten pantry, och här har vi en sopphörna någonting med tv och så vidare. Och ett oj, där ska vi trycka, sovrum. Så schysst. Säng, inte särskilt bäddad. Dåligt. Och uterum, just nu så är det
så är det inte så mycket att se. Men ja, kväll händer inte så mycket där då. Och en toalett. Där ska vi trycka. Som är förhållandevis stor ändå. Toa, toa. Högt i tak. Vilket är ganska nice. Om du frågar mig. Så det var en liten rundtur i vårt nya boende. Som sagt, det har inte hänt så där jättemycket idag. Utan det var det mest söndag med lite lugna puckar och arbete framförallt. Och lite annat såklart. Men det är fler dagar kvar.